Hej allihopa, hoppas att det är jättebra med er. Long time no see får man väl säga, för helvete vad länge sedan det var vi hörde senast. Jag har inte suttit ner och spelat in en video på 5 månader. Alltså det känns så jävla konstigt att sitta här igen, för att jag hade typ bestämt mig för att jag skulle slita göra YouTube-videos. Men jag vet inte, alltså nu känner jag mig typ lite sugen igen, så att vi får se lite hur det är, men någonstans så känner jag ändå typ att jag är skyldig er lite av en förklaring, för att alltså jag har ju typ försvunnit från planeten jorden, eller i alla fall från planeten YouTube. Jag vet alltså knappt var jag ska börja någonstans, för att 5 månader är ju extremt lång tid och jag kan ju inte catcha upp er på all den tiden, men jag tänkte i alla fall att jag skulle, jag ville bara säga hej typ. Alltså förlåt om denna videon är super oklar och den kommer förmodligen vara all over the place. Jag filmar just nu i naturligt ljus, alltså utan studiolampor, så att om ljuset skiftar under videon så vet ni varför. Jag har satt upp min kamera på en skål och en ljusstake som stativ, för att mitt kamerastativ och mina studiolampor är i min lägenhet och jag bor inte där längre. Ja, jag har flyttat hem igen. Jag har flyttat hem till mina föräldrar igen efter att ha bott själv i lite mer än 2 år. Så har jag nu flyttat hem igen. En annan sak som jag vet är sinnessjukt irriterande är att ni hör linsen i den här videon, för att jag har inte min sladd heller, den som jag brukar fokusera med, så att jag är tvungen att ha på autofokus på kameran och därför så låter linsen sinnessjukt mycket. Förlåt. Hoppas ni kan ha överseende med det. Ja, senast jag spelade in en video var i mitten av april. Det var min testar glassar video som jag spelade in med Alex, som Alex, min pojkvän, som inte längre är min pojkvän. Jag vill inte gå in för mycket på detalj, men någonstans så har Alex ju alltid hängt med på min kanal. Jag och Alex har varit tillsammans i 6 år, eller vi hade varit tillsammans i 6 år. Och nu finns han inte längre i bilden. Vi gjorde slut i mitten av april, slutet av april, i samband med att jag slutade lägga ut videos. Finns inte jättemycket att säga om det, men jag vill ändå att ni ska liksom, ni ska veta vad som pågår. Jag och Alex är inte längre tillsammans. Så att man kan ju säga lite att denna sommaren har varit en speciell sommar. Min första liksom singelsommar får man väl säga. På väldigt, väldigt, väldigt länge. Det har varit en konstig sommar. Absolut inte på ett dåligt sätt, men bara så här en väldigt annorlunda sommar med mycket liksom nytt, allmänt mycket nytt som har hänt i mitt liv, och därför har jag jag bestämde mig för att YouTube, alltså det fanns liksom inte möjligheten för min del att prioritera YouTube, utan jag ville ta den här sommaren och verkligen så här lära känna mig, fan vad klyschigt det låter, men typ lära känna mig själv och bara så här ägna fullt fokus på mitt liv, får man väl säga. Det är delvis därför som jag inte har uppdaterat min YouTube-kanal, men alltså jag vet inte, jag känner mig lite sugen igen på att börja lägga upp videos. Vi får se hur det blir, men jag tror att ni kan förvänta er att den här kanalen kommer att existera igen. Alltså det känns ju lite konstigt att flytta hem igen, eftersom att de flesta i min ålder flyttar ju hemifrån nu, och jag har bott hemifrån i några år och nu flyttar jag hem igen. På obestämd tid får man väl säga, för att jag har inte alls, som det ser ut just nu, alltså letar ingen lägenhet eller så, utan känner att jag vill landa lite här och bestämma mig lite för kanske vad jag vill göra med mitt liv och ut och resa lite och ha möjligheten liksom att kunna göra det utan något ansvar. Så det är lite där vi står just nu. Den här sommaren har varit en galen sommar. Jag har träffat
sjukt mycket nya vänner och jag har som sagt liksom fått känna på att vara singel egentligen för så här, alltså första gången är det ju inte, men på 6 år. Ja, men det har varit en bra sommar. Det finns inte så mycket att klaga på faktiskt. Det är liksom när man går ut ur ett förhållande så vill man ju gärna liksom sysselsätta sig och inte bara sitta hemma. Så att jag har verkligen hängt på mina vänner på allt som jag har kunnat och haft sjukt roligt. Så att det har blivit mycket, mycket fest. Väldigt mycket fest. Och mycket jobb. Ja, det är typ det som min sommar har bestått av. Jag ber om ursäkt för att jag inte har uppdaterat er någonting alls. Alltså jag har inte varken sagt bi eller bä om vad som kommer hända med min kanal. Men, och jag vet inte om ni har blivit klokare av att titta på den här videon, men jag antar inte det. Men vi får se vad som sker. Men som jag känner just nu så skulle jag gärna vilja börja lägga upp videos igen. För att jag saknade faktiskt jättemycket. Så ja, det var lite så. Jag vet liksom, jag vet inte så mycket mer, men jag ville ändå bara så här sätta mig ner och snacka lite mer och uppdatera er lite om vad som har hänt i livet. När jag inte är på YouTube så hittar ni mig på mina andra sociala medier som vanligt. Jag länkar allting i beskrivningen. Twitter, Instagram, Snapchat är det som, det är där jag hänger. Men tack så mycket för att ni har tittat på videon och tack för att ni har tålamod med mig, ni som har hängt med under den här döda perioden. Så tack så jättemycket för att ni har tittat. Vi ses snart igen hoppas jag, och så länge får ni ha det superbra. Hejdå!